Den här filmen presenterades av Karamellkungen. Bara det godaste gott. Happy birthday, America! Harley Davidson and the Marlboro Man. En hårdhudad action med bland annat 80-talets stora Hollywoodstjärna Mickey Rourke. Och hans följeslagare Don Johnson. He's gonna take my girl. I'm gonna take his bike. För att rädda deras favoritbar från konkurs måste de råna en värdetransport. Well, he's Harley Davidson. And I'm the Marlboro. Men det visar sig att de rånat fel killar. Well, whatever they gotta say, I don't wanna hear it. We jumped the wrong train. What do you want? Make that $2.5 million plus a buck. Nu tvingas de göra upp med maffian. Being alive means living on the run. And I don't want it. It's a rock and roll, you motherfucker. Let's make things right. Harley Davidson and the Marlboro Man. Tisdag klockan 9 presenteras av Rover. Men vi tog honom i tur och ordning. Det var... Jag låter henne ta allt hans. I och för sig har jag varit fyrtjej en gång. Du säger så dumt. Jag kan inte nämna alla inom Bonnier-familjen som jag hade haft ett förhållande med. Lotta. Smartare, kvinnligare, roligare. Succén fortsätter. I februari är vi tillbaka med en ännu högre växel. Skulle inte klara det. Du blir galen. Med undantag för ditt fina program då, men... Det som retar mig, det är det att jag ska betala för han också. Det är Ingvar Carlsson som är pappa. Måndagen den 6 januari 97 byter glamourtid från 5:30 till 5. Givetvis ska vi fortsättningen se alla veckans avsnitt på söndag förmiddag här i kanal 5. En riktigt god fortsättning önskar kanal 5 på Löfbergs Lila. Nu ska alla deckarfantaster i allmänhet och Agatha Christie-freaks i synnerhet få sitt. Fint i lätt där, hörde ni det? Nu ska vi se Möte med döden, Appointment with Death. Året är 37 och Hercule Poirot ska koppla av på ett kryssningsfartyg i Peter Ustinovs skepnad. Men ni vet, det dröjer inte länge förrän han släpper döden med sig ombord och helt plötsligt är inblandad i ett mordmysterium som han ska lösa på bästa möjliga sätt. Riktig mysig kväll får ni nu, eller ett par timmar. Ja, en mysig kväll är det alltid med Kanal 5. Vi ser som sagt Peter Ustinov, den märkliga suveräne skådespelare. Ja, han är inte bara det, han är en levnadskonstnär överhuvudtaget. Vi ser Piper Laurie, vi ser Hayley Mills, vi ser Jenny Seeger från Local Hero. Vi kommer att få se och uppleva en fin regi av Michael Winner, mannen bakom Death Wish-filmen av Charles Bronson. Ja, det är många fina aktörer som dyker upp i den här filmen, så njut ordentligt i fulla drag. John Gilgård bland annat är med, honom måste jag nämna extra, tycker jag. John Gilgård, legendaren. Nu blir det Möte med döden, Agatha Christie Lives Forever. Den här filmen rekommenderas från 15 år. Den här filmen presenteras av Karamellkungen. Bara det godaste gott.